Kristdemokraternas ledare Göran Hägglund valde en tillfällig scen utanför GKs i Ullared som plats för sitt sommartal. Här finns sannolikt det verklighetens folk som Hägglund så ofta talat om. Men flertalet valde att ta shoppingvagnen förbi istället för att lyssna. Har ni kommit hit för shoppingen eller för Hägglund? Inte för Hägglund. Varför inte det? Nej, det är inte mitt intresse riktigt. Århundradets sjukvårdsreform står det på banderollen bakom Hägglund som radade upp kritik mot hur landstingen fungerar. Väntetiden för personer med lungcancer varierar från 18 till 56 dagar i ett annat landsting. För patienter med malignt melanom varierar det från 15 till 55 dagar. Göran Hägglund har redan tidigare kallat vården för valets viktigaste fråga. Han har kritiserat byråkratin och skillnaden i vård mellan olika landsting. Nyheten idag är att han tar steget fullt ut och säger att sjukhusvården ska flyttas från landstingen till staten. Skulle vi bygga upp sjukvård i Sverige idag så är det knappast någon som skulle komma på idén att dela in landet i 21 små geografiska avsnitt. För man inser att det här är inte särskilt rationellt med tanke på de stora investeringar som kommer att behöva göras i vården. Ska vi klara jämlikheten så behöver vi organisera vården på ett annat sätt. Tycker du att vården är valets viktigaste fråga? En av de tre i alla fall. Vilken tycker du är valets viktigaste fråga? Oj, pensionärerna. Tycker du vården är en viktig fråga? Ja, det tycker jag. Men jag röstar inte på Kristdemokraterna. Jag är gammal fast jag är modern. Jag vill ha kvinnan ut.